I veckans Sparpodden pratar vi bland annat om det här. Lite olika uppfattningar om framtida strategi. Jag kommer inte drömma om att det skulle gå från 60 miljoner i omsättning till nu 1,5-2 en, en miljarder. Ni i Spiltan fick för att gå in i gaming. Och vad var det som hände när ni gick in i Paradox? Han tog en aktieklubb från Linköping till ett börsnoterat investmentbolag. Han är också en författare, född i Allingsås. Och nu är han i vår studio. Jag ser varmt välkommen, Per H Börjesson. Tack så mycket. Per, du är vd för Spiltan. Och Spiltan för många är ett fondbolag. För det finns ett par väldigt populära investmentbolagsfonder. Just det. Men det är ju inte vad Spiltan egentligen är. För det är ett investmentbolag. Kan du bara berätta den korta historien? Just det. Spiltan Invest är ett som investerar minoritetsposter i onoterade och noterade bolag. Det är väl vi har hållit på med. Och vi äger då... Ja det är undantaget, för vi äger 80 av Spiltan Fonder som i sin tur förvaltar fonder och, och köper aktier. Så att säga. Men det, det är skillnaden. Så att säga. Och Spiltan Invest kan du då köpa varje tisdag. en Gempep Market kan man köpa aktier, precis som Investor eller Industrivärden. Så att säga. Och vore det korrekt att säga att du gillar verkligen investeringsbolag? Ja, absolut. Vi har ju både, vi ju själv ett investeringsbolag då, och, och den här splittrande är, är ju riktigt populär så att säga. Och varit otroligt framgångsrik. Ja, nej, på ordet är den väldigt populär. Och investmentbolag var populärt hos min föregångare också, Alexander Gustafsson. Ja, just det. Han gillade ju. Ja, ja. ja, ja. <laughs> Här är det intressanta, för ni är ju ett investmentbolag som handlas på tisdagar. Mm. Och Det är inget skämt. det är verkligen. Mm. En gång i veckan och det är tisdagar. Hur kommer det sig att ni har funnits så länge att ni, att ni valt den här vägen att gå? Ja, Det är väl att vi bygger långsiktiga relationer med våra aktieägare, så Då, då, då får lite mer långsiktiga ägare. Vi har en fördel lite lägre kostnader. Vi får en del av courtaget på NGM, och så gillar vi inte de här robothandlarna som går före. När man lägger in i norr. Så vi tycker att det är ett bättre, när man bygger långsiktiga relationer med sin aktieägare och är mån om kostnader. Då tycker vi att det är ett bättre alternativ att vara på NGM Pep Och Om vi backar bandet... för det, det finns alltid olika sätt att starta ett bolag på. Men ni började som en aktieklubb. Ja, just det. Och hur, hur gick ni från aktieklubb till ett stort investeringsbolag på börsen? Ja, Vi var ju kan man säga, 40 glada amatörer läst läste industriell ekonomi i Linköping. Och så bildade vi ett aktiebolag då 1986 med 200 000 kronor. Hade vi då. Och sen var vi glada amatörer där under tio år, kan man säga, fram till 1997 när jag Bestämde för att jobba heltid med det och då tog vi in mer pengar och sen har vi tog vi in pengarna gånger där 97-99-2001 och, och sen har det utvecklat sig och sen har vi gjort några bra affärer och några dåliga. Då. Och Sen har det ju, ja, det är ju framförallt Paradox Interactor som har gått bra och spiltan fonder. är ju fantastiskt. Vi startade med 10 miljoner nu har de snart 80 miljarder. Alltså det har också varit en fantastisk succé. Men fanns det någon period där du kände att det gick från hobby? Det här är roligt till att- okej, okay, nu är det här stort på riktigt. Nu har det här potential att satsa heltid på. Ja, jag ju helt från 1997 då. Men, men det är klart att det var inte stort. <laughs> Eller var vi- hade väl en 15 miljoner från början- och sen hade vi väl 100 miljoner där- 1999. Och sen gick vi ner i 2001 var det lite tuffare tider så att säga. Men i och med att- för nu vet jag att det är lite tuffare tider nu också- men skulle du- i efterhand, säger jag, att det här att det var tufft 2000 2001 var också den stora möjligheten? för er? Eller var det bara ja, ett, man lär sig ju alla vid varje nedgång. Man var, man, Samma 2008 var ju också en nedgång. Så att säga, men framförallt 2001 var 2001. Då hade vi också investerat en hel del i många tillväxtbolag. och Då hade de ju problem, precis som nuläget. Så att säga, och många som behövde pengar. Och så Då var det, var det kämpigt 2002–2003. där men samtidigt hade vi hela tiden en ganska stor del i stabila lönsamma börsbolag. Så Vi hade liksom inte, inte allt i, i den typen av bolag. Det är samma sak nu. att Vi har techbolag och vi har tillväxtbolag men <hör> vi har också stabila industribolag, och vi har fastigheter och vi har finansbolag. Då. Ja, och Vi kommer gå in på innehaven. Mm. Men när du säger att ni har väldigt stabila innehav, det är liksom så här, men, vi körde defensivt och vi har tuffat på och så här och så. Det låter lite grann som Buffetts strategi. Warren Buffett, han kör ju också stabila och han verkar inte vara överdrivet brydd kring hur börsen går. Känner du likadant där? Ja, vi har ju liksom jag skrivit en bok om honom och han är våran förebild kan man säga. Och, och sen har vi, jag brukar skämta och säga att vi har lite sämre karaktär då. Så vi, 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 man lockas ju ändå av Ja, typ spiltan Fonder, man startade bolag. Och, och Vad är det för potential? Och sen tar det längre tid och kostar mer. pengar. Men, men Vi fick stoppa in pengar 3-4 gånger från 2002 till 2009-2010 innan det blir take-off. Men då klart att vi gjorde två andra bolag inom finanssektorn som vi har fått lägga ner. Va? Så det är ju, eh, kan bli en fantastisk succé, men man kan också göra misstag. och Då är det ju alternativet att satsa på Mer stabila, lönsamma bolag ja, Då har du kanske mindre potential, men det är mycket mindre risk. Då. Så vi, vi gör både och. och nu när du ändå har varit med i gemet länge... så När du märker av att det sentimentet går ner på börsen, som det är just nu... Är du obrydd? Blir du också nervös? Eller hur tänker du då? Nej, jag, jag tycker ju alla... Det är Buffett, Buffetts kompanjon Munger han säger att om man inte kan klara en 50 nedgång på börsen, så ska man inte vara där. Så att säga. Och då, även, även Berkshire Hatterbury har gått ner tre, mer än 50 tre gånger sen 1965. Så det, det måste man räkna med. Liksom det, i, i, I dagsläget har vi gått från eh, substanspremium på 35 till idag en, en rabatt på 20 bara på liksom, tio månader. Så det visar ju hur liksom den manodepressiva börser- och jag bryr mig inte om det. Utan jag har till och med köpte mer aktier här i förra veckan för att jag tycker att det är, är, är för lågt. Vad vi har gjort i Spiltan är att vi har ju minskat... Om vi hade kassa 6–7 i början på året, så har vi kassa 1 så Vi har ju köpt mer framförallt börsaktier och några onoterade bolag under hela året. Då, så att vi har, i Jag tycker att det är ett köpläge nu. helt enkelt. Och sen vet man ju inte, det är ingen som vet om det kommer att gå ner 30 till eller kommer det vända. Imorgon. Så det är ju, men, men absolut att det är ett köpläge när, när det finns många fina bolag som har gått ner 50 och, och har låga multiplar. Det är klart man ska köpa aktier, framförallt inte sälja i panik, och så ska man fortsätta månadsspara. Det är rekommendationen. När, när du säger att ni har... Eh minskat kassan, köpt på er lite grann? Eh, om börsen faller ner mer, hur mycket utrymme har ni kvar att belåna er mer för att köpa mer? Eller, eh, hur, hur tänker du där? Ja, vi har ju en, en finanspolicy. Vi har möjlighet att belåna 5–10 Men det är frågan hur vågar vi det så vågar det. Är liksom, det är problemet med lån. Det går snabbare uppåt, men det går snabbare neråt. också så Det finns ju ett antal exempel på de som har liksom, belånat sig till 10 och så sjunker kursen 90 så har du förlorat alla dina pengar. Så vi är ju försiktiga men vi, vi kan belåna oss. Det får vi väl göra en avvägning Och I dagsläget har vi väl, kan man göra omplacering också. Men om man nu ser att det finns typ ett onoterat bolag som är jättelågt värderat då kanske vi säljer något av våra, till något norska bolag som, som är likvitt och, och, och gör det. Men det finns det möjligt att äh, belåna lite grann. Era innehav, där lån eh, pratas väldigt mycket om, är ju fastigheter. Ja. Det är cirka 10 fastigheter. Ja, just det. Och där så pratar man ju om att den här räntan som stiger, kostnaden på lån kan påverka fastighetspriserna. Man kan inte betala helt de tidigare priserna. Hur ser du på det? Är du orolig för en nedgång i era fastigheter? Ja, nu har ju, vi, har ju ett, vi är ju största ägaren i Klara Bo, som är en noterad bolag. så det gick ju från vi trodde kursen skulle gå upp till 38–39, men den gick upp till 50 kronor från 35 och Då var substansen 32. och idag är substansen 35 och kursen är väl så 17. Så Det har gått ner under hela året. Och det är klart att då tror ju marknaden att... att om, om, om Nu har vi kanske ganska kort bindningstid på två år. Eller vi är bundet på på kanske 2 ränta. Om då räntan är 4 om tre, fyra år Fortfarande? Ja, då försvinner kanske halva vinsten. Och det är det börsen tror, varför man värderar ner alla fastighetsbolag. Men jag är nog ganska nog optimistisk och tror att det här inte är så långvarigt. Man har en tendens att vara lite för deppig nu. Om man var för optimistisk under förra året, så tror jag att man är deppig. Och det kommer... Det här med inflation, och när folk börjar spara på sin el och man köper mindre grejer och man drar på alla byggstarter så får det effekt. Och då tror jag... att Det är nog min bedömning, trots allt. att Förhoppningsvis att det är ganska kortvarigt, men det tror inte börsen i och med att man har värderat ner fastighetsbolagen så otroligt mycket. och Om du skulle ha fel... Vad Alltså, sett att priserna skulle gå ner. Vad skulle du göra då? Skulle du, eh... Nej, men vi är ju långsiktiga i Klara Bo. Liksom det, I själva bolaget har det inte hänt nåt. Vi har inga vakanser. Vi renoverar gamla... Eh... Vår bostäder och få avkastning på det. Så det har ju inte hänt någonting i bolaget. Det är ju samma, samma hyra. Och sen är det då frågan hur mycket hyrorna kommer att gå upp när elpriser och annat. Hur mycket man kan, när man förhandlar med hyresgäster. Det var ju faktiskt i, i, uh, aktuellt här en dag att det, nu vill de höja 10 procent. Och, och uh, så är det omöjligt, fast hyresgäst säger att det är omöjligt. Uh, så man kommer att kunna höja hyrorna. Men det är inte på så sätt att det indexet regleras på den kommersiella sidan. Så att, och det är ju Fortfarande det är ju, finns det ju bra marginaler men då vinsten kan ju gå ner om om det här fortsätter om, om de här höga räntorna fortsätter. Men jag är inte så att jag är nervös för det. Att det skulle se på liksom att vi ska ha 4–5 ränta i, i 7–8 år, det, det, det scenariot tror jag inte på. Nej. Och om man kikar på den andra vågskolan vad som kan hända med en högre ränta... Det är att kostnaden för att låna är ju högre. Pengar är inte gratis längre, även det kanske aldrig var gratis. på det sättet, Men du förstår vad jag menar. det var väldigt låg är ett bra tag. Kan det bli därför svårare att göra förvärv? Eller behöver man tänka noggrannare på vad man gör med pengar nu än vad man gjorde då? Jag tänker som investmentbolag. Är ni mer försiktiga med era kassa? Ja, absolut. Framförallt är det ju när det gäller onoterade bolag är det ju många som har, framförallt de som går minus. Och nu har de ju ägare som kanske inte har pengar. och, då kommer de att gå ner och Det kommer att vara otroligt många förvärvsmöjligheter om man har pengar. så att säga. Och Då får vi ju sälja lite noterade aktier för att gå in i nya, onoterade. Och sen är det ju många som har... kanske Det finns ju ett antal sådana här... Populära bolag som värderas till, till miljarder, flera miljarder och som har satt in flera hundra miljoner. Och de har ju pengar men ju det, det kan vara oenighet i ägarkretsen och, och det, det kan vara problem där. Så att säga. Men absolut att det kommer att vara många eh, stora möjligheter eh, det närmaste halvåret och året, eh, för när man har pengar. Och Det gäller även i fastighetsbranschen, så att, säga, att man kan eh, köpa. Eh, Fastigheter är mycket billigare än bara för ett, ett halvår till det Du pratar om att ni har bolag som har fin lönsamhet, eh, bra kassaflöden. Under en väldigt lång tid så var det väldigt populärt med tillväxtbolag som inte hade någon lönsamhet, mm. men de hade en stark tillväxt. Och de har straffats stenhårt i år, mm. eh, Många av dem. alla inte i Sverige, många utomlands. Mm. Um, hur har du haft för syn på tillväxtbolag? Fram, Framför allt de som inte är lönsamma. Ännu. Har det varit att vi rör dem inte, eller har det varit att du kikat på dem? Eller? Nej, men vi har ju ett antal sådana tio, tiotal som är tillväxtbolag som fortfarande är lönsamma, men då har vi kanske investerat 10–20 miljoner om då behövs mer pengar och kanske man ska sätta 10-20 miljoner till. tillsammans med andra ägare. Så att Vi har ju ganska begränsad del av portföljen. Och det är klart man lockas ju av det här bolaget. Precis som nu Spiltan Fonder vi investerar 7 miljoner och nu är det värt 700 miljoner. Man lockas ju av de möjligheterna och det är därför man vill investera i tillväxtbolag. Men Samtidigt tar man ju risk att det tar längre tid, kostar mer pengar eller att man får lägga ner det. Har gjort några sådana. Men det gäller ju att ha en begränsad del av sin portfölj i den typen av bolag. Och bara för att förtydliga för När du säger 10-20 miljoner, då är det en liten summa. Ja, i, våran, i relation till vår 7 miljarder. Liksom, det, det, då, då, och det är våran lycka, om vi går tillbaka med ett Paradox. Då. Det, var ju, det var ett lönsamt bolag, men när vi investerade i det 2010 då tog vi ju 10 procent av substansen i... Man kan, det var tillväxtbolag. Och det är, och de riskerna tar vi inte i dagsläget. Det skulle vi inte göra. Men det är så när man har mer pengar. och Har man råd att ta mindre risker om. Men det, den risken blev ju ett lyckokast. Absolut. Och Eftersom vi ändå kommer tillbaka till den så många gånger så är det ju, den är ju elefanten i rummet. Det är ett stora innehav. Och Ändå kan jag inte låta bli att bli förundrad över hur det gick till när ni i Spiltan fick för er att gå in i gaming och ett speciellt bolag. Vad var det som hände när ni gick in i Paradox? Nej, det, var ju, det var ju vår investment manager Håkan Schunnesson som skapade relation. med dem. Och vi skrev några brev och fick kontakt med dem. Och så dök Det tillfället upp då att de, det var väl någon leverantör som inte betalade. Så att de behövde pengar och då, och då kunde vi köpa in oss. Så att säga. Och sen var det klart att... Eh, Styrelsen då, liksom, vi är inte så där... Några spelfantaster kan vi bedöma det här. så att säga. Men det var väl vår han sa att ja, det här verkar, verkar vara en duktig kille, Fredrik och, och, och Om vi ska hålla på med den här branschen så, så är det, verkar det vara ett bolag. och De hade ju den här spelen, man spelar länge. Och Sen såg vi lite grann den här, den här trenden då 2010, man sålde en hel del boxar. Fysiskt. Nu med digitala nedladdningar så kan man ju ladda ner de här spelen om man finns i Brasilien, i Sydkorea eller var som helst. Och det, och eller USA. Och det var Den möjligheten så vi lite. Grann, va. Och sen klart klar, kommer vi inte drömma om att det skulle gå liksom från 60 miljoner i omsättning till 1,5-2 en, en och en och en miljarder. Va. Så det, det är ju en helt fantastiskt resa. I jag som ändå har växt upp med att spela de spelen, mm. det kan jag väl erkänna Alldeles för lång tid har jag spelat dem. Men jag blev förvånad över hur dålig koll finansvärlden hade när de listades. Det är liksom någon som sa att jag skulle inte köpa det här bolaget över P16. Och Då tänkte jag att då har man inte så koll. Och Därför blir jag ju ännu mer förundrad hur det var att NI hade så bra koll på dem. Men då var det där Håkan Sjunnesson som du pratade om. Ja, Det var ju... det var väl så att det var p 15, va? Ja. Nånting sånt där, när vi gick in. Men. Första gången den gick in. Och sen ja. börslistades den? Ja, nu kommer jag inte exakt ihåg det. Men det var, vi tyckte att det var lågt värderat. Men vi var ju liksom, ägarna vi nästan bråkade om att de skulle sälja aktier. Vi, vi, vi var tvungna att ha en free float, så alltså vi sålde ju 15 procent av bolaget. Och det var ju nästan alla... alla vi tyckte alla att det var, Men det var man i ju så man är i en diskussion. Då med, med, med den som sköt noteringen. Vad är det för pris på det här? Till och med försökte sänka det. Det var väl 33 kronor då. Men vi noterade bolaget 2016. var det Och Någon gång på den här vägen från det här illa gamingbolaget ni mm. tog en post på till att det blivit en sån global succé där. När var det du förstod att det här var en bra investering? När fanns det något specifikt som hände? Ja, vi såg att det kommer ett spel där efter ett år ungefär och då var det en annan vi löste ut en annan delägare tillsammans med Skyväster och, och, och sen kommer ytterligare något spel där vi såg att det här är, när de i, har gått lite i kurvor så där va? att det kändes som att det här är en stor succé och då hade vi ju problemet hur skulle vi värdera det här för vi har ändå handlat Spintan-aktien så det, och vad ska vi sätta för värde på det så vi hade till och med att det var så svårt att vi hade intervall för då fick vi sätta intervall på alla bolag. för Vi ville ändå indikera att det här kan vara värd mycket mer. Alltså det var ju ett problem. vi hade innan, innan noteringen då. Och när eh, du ändå pratar om Fredrik Wester... Han har ju varit inne i bolaget länge, lämnade eh, som vd, det. kom tillbaka som vd och fick ersätta Ebba som var där innan Vad var det som hände där? Ja, det var väl lite olika uppfattningar om framtida strategin. och han flyttat till Spanien var vi sugna på att komma tillbaka och visa att han skulle kunna ändra styr, skutan. Så att säga. Sen var det väl några, några felaktiga satsningar. Då, men det var ju styrelsen som fattade beslut. på Det, det var inte bara Ebba Ljunggrens fel. Då var det lite mediadrev, och det var lite andra saker som gjorde det förra året. att det var var, eller 2021 var det, var det tufft. Då var. Så att, eh, men sen har det blivit, var, var ju varit två fantastiskt bra kvartalsrapporter här nu under 2022 så kursen har ju hållit sig hyfsat bra i, i relation till mycket annat. Då. Och Hur är det... För Gamingbolag har ju en tendens att de har ju sina egna cykler det är, i samband med spelsläpp. och så. Mm. Det är inte så mycket annat mm. man kan referera year over year. och så. Uh, tycker du det kan, ibland kan vara så här lite besvärligt att, det, inte finns, att det, det skiljer så mycket från kvartal till kvartal i gamingbolag? Nej, men I och med att vi är långsiktiga ägare så har vi ju inte brytt oss om det kommer ett dåligt kvartal kursen går ner. och Vi har ju inte sålt några aktier. Ju, vi, det är vår stora styrka att vi har vågat ligga kvar. Vi sålde ju lite vid noteringen. Vi gjorde en stor placing här för två år sedan. Då. Vi sålde för 560 miljoner, men det brukar jag säga ju alltid. Att liksom man, man har ett bra bolag, Man känner bolag, Man känner till ledningen och deras förutsättningar. Att Man ska inte sälja allt, så att säga. Nej. utan man ska, kan sälja lite grann. Vi har ju så, sålt successivt, men inte uh, har, kvar, har kvar 17 procent av bolaget. Och som mest var det ju faktiskt 75 procent av substansen i spiltan, nu är det 40 procent. Och, och det är klart att, det är kanske inte så att man skulle gå in i ett nytt bolag och köpa så mycket. men nu när man, har, man följer ett bra bolag, då tycker att man ska behålla och inte, och inte sälja av. Och det. får Man ju ofta frågan hur kan kan ha så stora ja. andelar i, i, i Paradox. Men vi känner till bolag och vi tror på framtiden. De har många spännande spel på gång som ligger i pipeline. Då tror vi på framtiden, och då är det ju, är det ju fel att sälja. dem. Och, och, men, det, men Samtidigt tror vi på riskspridning, för resten av portföljen är ju extremt diversifierad. Så de andra 60 procenten... Alltså vi tycker det är bra både med diversifiering, alltså diversifiering. Bevara värde och fokus skapa värde. Så vi försöker, men det är klart, man måste ju gilla Paradox. Då, och det är ju relativt högt värderat. Men, men, men vi tror på bolaget och dess framtidsutsikter. Mm. Fantastiskt många spännande bolag som har ner 50–60 yeah. Kan du ge exempel på nåt? Price is what you pay, values is what you get. Warren Buffett, så jag ner till, till, till Buffett. Titta, här har du en hällrist. Nu kommer du stå här i i 3000 år. Ja, och du har, ju fått, jag har ju bett om tittarfrågor, och mm. du har fått in väldigt många. Tittarfrågor, så jag ska ju försöka... Men vi fick ganska mycket på Paradox, så jag tänkte att vi ändå eh, tar någonting... På det. Och då är det... Eh, vilka gamingbolag, förutom Paradox, håller ja, han du, ett extra öga på just nu? Finns det något mer ni vill? Nej, vi har ju fått några frågor, då, i och med att vi är med men vi har väl valt att inte investera i det. Eh, så att säga. Det, är ju, det är så svårt att bedöma vad är det som gör som ett spel slår. Alltså, du har lanserat ett spel och så håller du på med ett nytt behöver pengar. Gör att ett spelet slår och det är jättesvårt att bedöma det. Så vi har väl tyckt att det är bättre att Paradox får ja. bedöma de spelen. De får ju förfrågningar på att satsa på nya spel. Att det är bättre att göra det via Paradox som ändå har mer kompetens än vi bedömer nya spel. Jag tänkte precis säga det. Eh, paradox kan ju själva förvärva. Eh, mm, just det. Och har ni pratat någonting med dem om förvärv eller om de behöver tillskjutit kapital för att göra förvärv? Eller? Har... Nej, men De har ju gjort ett antal förvärv. De har väl eh, två studier i eller de har en i, i Berkeley och de har väl en i Holland och en i Frankrike, så de gör ju förvärv när det passar in med deras idé. Eh, och, men då har de ju haft egen kassa, så de har ju alltid använt egen kassa och varit för, ganska försiktiga med, med förvärv. passar in i modellen och att de vill förlägga dem själva. Då. Och, vi var lite inne på det, här, men Henrik han frågar hur stort får Paradox bli i procent av totala innehaven? Är målet att Paradox ska vara 35 procent eller lägre? Nej men Vi har ingen sån... Eh, som, som sagt det var uppe i 75 procent. det var 10 procent när vi investerade och nu är det 40 procent, och det, Jag såg att det var någon som hade frågat om vi borde gå ner till 10 procent. Och så sälja, köpa andra bolag. Men det är klart att jag, inte i år, men förra årets så gjorde jag en liten analys på det där, om, om vi hade sålt alla... Eh, Paradoxaktier, när vi noterar bolaget, då hade vi då haft kanske 2,5 miljard. Eh, om vi inte sålt några så hade vi haft en substans på 10 miljarder. och Nu har vi en substans på 6,5 miljard. Det är lätt att vara efterklok och man liksom, man ska gjort si eller så. Men jag tycker det vanligaste misstaget, bland även bland proffs och investmentbolag är det att man säljer bra bolag för tidigt. Men... Um, är det... Också om man vänder på vågskålen åt andra hållet, varför, varför fundera överhuvudtaget hur stor del av substansvärdet det är? Om investeringen fortfarande ser bra ut, varför ska man sälja för att balansera? Det ja, är det ju spännande hur det är roligt för oss att kunna göra andra, med andra investeringar. Och sen har vi också, det är ju också en, en av våra stilar. vi köper för behålla, vi har ingen exit och då är det att Tillsammans med Fredrik Wester kontrollerar vi bolaget och då är det inte vi sälja ut våra 17% procent och han kanske får något bud på någonting som inte han, han vill utan vi har ju ett ansvar eh, i alla våra bolag i och med att vi är extremt långsiktiga och då vill vi liksom inte sälja ut så det är ju en anledning också varför vi inte eh, vi kan sälja delar och gå upp och ner men, men, vi, men vi, eh, det är ju vår stil så att säga att vara extremt långsiktiga Och att vara extremt långsiktiga jag antar jag att det är någonting bolagen själva vill ha ägare som är långsiktiga Ja, och framförallt när man har Vi har ju permanent kapital. Vi har 16 000 aktieägare vi har permanent kapital, så vi behöver ju aldrig eh, sälja eller man ska, någon fond som ska avslutas. Vi, vi har ju permanenta pengar. Och då får vi... Antingen har vi kassa eller så har vi noterade aktier. Vi får sälja om, om det skulle behövas. pengar någonstans. Men Upplever du att det är en konkurrensfördel när ni ringer ett företag och säger att vi är från Spiltan och sen så har de någon annan tänkbar ägare? men... Ni har en konkurrensfördel? För ja, absolut. absolut att det är, för vi kan vara med 30 år och vi kan vara med 3 år. Och, och det är ju entreprenören som väljer. Och, och Det är ju också varför de flesta inte investerar i minoritetsposter. Om vi två entreprenörer är 70 och vi äger 30 ja, då, då, då bestämmer de, eller de. De har ju kontroll på situationen. De är ju majoritetsägare, så det är ju därför de flesta vill köpa majoriteten. Och dessutom kan man då belåna förvärvet och då får man bättre avkastning på det kapitalet. kapital. Så det är därför de flesta håller på med majoritetsinvesteringar. Och, och kan slänga ut entreprenören. Och vi, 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 Det gäller ju att välja rätt entreprenör då, i och med att vi sitter i baksätet. Men, men det är en fördel för entreprenören att ha en, en, en långsiktig ägare som, som, som tycker att det är, det är våra modell. Och det är klart, då behöver inte vi byta ut. Och liksom, som någon som är 35 år kan hålla på 20 år till. Men I andra fall kanske man vill, vill sälja. Per H Börjesson träffar en spännande entreprenör som har ett spännande bolag. Vad är det du tittar på hos entreprenören som får dig att tänka oj, han eller hon har verkligen koll på på detta. Han eller hon är en värdig person att investera i. Ja, det är. Det är ju liksom, man tror man kan bedöma folk då man har intuition. Och liksom. Sen är det ju affärsmodellen och hur de uppträder och, och, och hur, hur de är. Så att säga, och man, man lyssnar på dem. Det är klart att jag satt i möte precis innan. här när Jag var en, en entreprenör som vill sälja en del av sitt bolag. Då får man en känsla för individen. Vad har man för plan för framtiden? och Hur resonerar man? och Hur har man byggt det bolaget? Sen, sen är det, man kan alltid göra misstag, så att säga, men man får ändå jag, en, en känsla. Utan det är ju mer, oftast är det ju priset. Att man vill ha för mycket pris, eller vi tror inte riktigt på affärsidén, då, eller möjligheterna, eller det är väl det som det brist på mest. Jag tycker men det är hon. ingen det är ju... personlighetstyp, eller så. Du brukar nej, nej, det är det inte, men vi har gjort några misstag. När vi inte, och det är en sak man, man kan diskutera hur det är. som man ska göra en psykologiundersökning, och då har vi kanske gjort i något enskilt fall. Men man, man kan ju göra misstag, så att säga. Att, att de är hur duktiga entreprenören det är, är ju, och då är kan ju bli fel så att säga. Men berätta lite mer. Du, du pratar, ibland är det ett misstag. Man har, ni har missbedömt kanske någon gång. Vad, ja, det, det är ofta entreprenörerna att, att antingen är att affärsidén inte håller att, att de är och att man. Vi lägger ju inte. Vi har mindre resurser. Vi har ju inte tagit in stå, liksom, stora konsulter som har bedömt branschen och allting utan vi, vi ju, har, har kanske en tendens att lyssna för mycket på entreprenören. Istället för, och det kan, Entreprenören kan ju ha fel, i sin framförallt när det gäller nya bolag. Att, att det här fungerar inte i den här branschen. så Där det, det kanske vi har gjort något misstag. Också, men men, men det, då är det viktigt att har man kommit igång med försäljningen då, då har man hyfsat fungerar det här Har man tillväxt då är, finns det förutsättningar att det, att det kan fortsätta. Och då blir jag ju nyfiken på... Eh, när du bygger er portfölj. Ni har gamingbolag, ni har fastigheter. Ni har ju lite, lite överallt. Är det så att det återspeglar er som personer att ni bara är intresserade av bra affärer vart de än finns? Ja, det är väl... Alltså, hittar du duktiga entreprenörer oberoende av bransch va? så det är det spännande att hänga på dem. Det är väl vår idé. Sen har vi ju ett antal såna här etablerade bolag som är lönsamma. Då tar du mindre risk, kan man satsa mer pengar. Vi har gjort ett antal såna här när vi köper bolag som i sin tur förvärvar andra bolag, både onoterade och noterade. Och sen har vi tillväxtbolag. Det är klart, det ger ju en, en mix. Som, som, som tillsammans ska vi ge... Det. Och vi brukar säga att vi kanske målar att ha 15 i årlig avkastning. Och det är ju fantastiskt om vi kan lyckas. med det. Och då, då dubblar man pengarna vart femte år. Och hur När ni gör era, tar era beslut, och så, hur mycket bestämmer du själv? Hur mycket bestämmer ni tillsammans? Hur, mycket, hur är uppdelningen hos er när det handlar om att gå in i ett nytt bolag? Ja, Då har vi ju en, en investeringskommitté. Vi har fyra investment Manager. Vi träffas med nästan varje vecka tillsammans med CFO och, och går igenom bolagen. Och så får vi då, det ska ju vara någon som brinner för det vi träffat. Ska vi gå vidare? Med det här? Är det rätt pris? Är det rätt entreprenör? Och då om vi har någon som, som brinner Nu vill jag vara med och satsa på det här och jag, jag tror på bolaget någon av Då går vi vidare och tittar vidare. så gäller det att förhandla pris. Och, om vi tror på det här, och sen om investeringskommittén tycker jag att det här verkar vara vettigt och att, att priset är rätt och så vidare, ja, då går det vidare till Spiltans styrelse då, som, har, som avgör det här. Då. Och Det har aldrig varit så att ni har hamnat i konflikt om någon, något innehav eller eh, där du känt att du verkligen gillar det här tilltänkta innehavet men du får inte medhåll? Eller, har det varit så? Ja, Nåt fall har vi väl. Äh, har vi vd, <laughs> kanske, eller någon men Men är är klart, om, om någon brinner för någonting så har det kanske äh, blivit en investering som inte blivit så bra. Då. Men det normala är det ju enighet. Och, och när det går upp till styrelsen då är det normalt att de ställer extra frågor. och Har ni tänkt på det här? och Ska ni inte vrida på priset? Där, vi får någon sån fråga. Vi men, men det är klart att det och någon gång har hänt att vi har Uh, att, att man då som, tycker att det här ska vi verkligen göra av de här skälen. och det kanske inte alla tycker. Så att, men, men i huvudsak är det ju att den här investeringsgruppen är enig och eh, ingen i styrelsen säger att det här är helt fel, eller hittar hitta någonting. Men det har ju hänt att, de, att det har blivit nej. Även på styrelsenivå. Men normalt är det ju att den här investeringskommittén uh, Tacka nej om något. tar... Ja, det här är för dyrt, pris. det här är fel pris. Till exempel, är väl det vanligaste. Eller vi tror inte på affärsidén. Det kommer aldrig fungera på lång sikt. Och Om vi pratar om börsen, eh, där det finns förvärvsmöjligheter fast på den noterade sidan. Ja. Börsen är ner. Eh, den är ner ännu mer om man skulle justera för valutan. för Kronan har gått rätt svagt internationellt. Ser du... Eh, Tycker du att det börjar bli väldigt billigt på börsen med tanke på de här faktorerna? Ja, vi har ju då tyckt hela året. Va? Så vi har ju hela tiden har minskat kassan från 7 procent till ungefär till 1 procent, va? Så Vi har ju köpt börsaktier och även onoterade bolag hela året. Va? Så att det är absolut vad vi tycker. Är. Och det finns eh, fantastiskt många spännande bolag som går ner 50–60 vi, vi... Kan du ge exempel på någon? Ja, förutom det, men, men, ja, men du ser eh, Investor, har nästan 20 rabatt. och Du har ett eh, antal bolag där som... Klara eh, ja, Boa går ner 50 procent i år, som vi är stora ägare i. Några som har klarat sig, men det är många, många som har blivit eh, drabbade. så att säga. Och det Är klart att du, är, är, är du i ett köpläge, sen kan det fortsätta gå ner. Men, men, det, och, men sen är man så påverkad av... den här dagliga stämningen, och det är krig, och det är inflation, och räntehöjningar, och elpriser. Så det, det är otroligt svårt för en gemene man att säga att nu är det köpläge. Det, det sen kan det då hittills fortsätta några år till, men jag, jag tror på att, att det här kommer att lösa sig. och liksom Marknadsekonomin kommer att liksom förändra beteendet på människorna så att vi kommer det bli bättre tider. och det, Börsen kommer ju alltid tillbaka. Den är bara frågan är hur, hur lång tid det tar. Men Elpriset, då? Eh, den är ju eh, mycket snack om här och nu. Och den påverkar olika mycket i olika branscher. Nu kanske ni har tung industri. eller så så mycket. Men eh, följdeffekter av det, har, har det oroat dig? Ja, Det är tråkigt för många som blir drabbade, både individer och... Vissa företag är det jättetråkigt att det är orättvist med, de här med Skåne kontra Norrland. Och, och det, här. Alltså det är jättetråkigt på det sättet, men det är inget som vi, vi känner att det har, har, har betydelse för oss. Så jag tror ju att... Eh, jag har inte satt på elvärmen på toaletten eller på badrummet. Jag och min hustru är från By har råd att betala elen. Man, man liksom, det, det, det sker en, ett, ett förändrat beteende. Och det, och vi får vindkraft, och vi får sol och vi, vi får kanske en ny kärnkraft småningom. så småningom. Det är klart att det kommer att lösa sig så småningom. för att Det här kommer att ändra alla, både företag och människors beteende. Ja. Och du pratade innan om att ni har vissa bolag som förvärvar själva. Ni har ett gamingbolag också. och Vi har även fått en tittarfråga på ett väldigt populärt bolag på börsen. Har ni kikat på till exempel Embracer eh, som också är väldigt framgångsrik på gamingmarknaden här i Sverige? Ja, tack vare Fredrik Westerkjell <går> och Mingefors så fick vi möjlighet att köpa, köpa lite aktier där vid noteringen. Men vi, vi, där gjorde vi misstag, vi sålde alldeles för tidigt så kan man säga. Och, och det är en annan typ av bolag då, i och med att han har varit så otroligt framgångsrik och köpt andra bolag. Så att det, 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 det är en... Eh, så jag, jag, jag kan inte det bolaget så noga, men jag bara konstaterar att det är ju, se, Man kan hålla ihop alla man har så otroligt många förvärv. Och liksom köpa, precis som att köpa en reklambyrå. Liksom men så här långt verkar det ju gått fantastiskt bra. då. Och Det har inte varit på tapeten att göra en comeback? Äh, Nej jag, det, är liksom, det, är, det, är, det är lite psykologiskt när du säljer något Du gör fyra gånger pengarna. Så Det är svårt att liksom... <går> vad var det ungefär? Då, så att det, men vi sålde alldeles för tidigt. Det är ju helt klart. Och psykologiskt är ju något som påverkar eh, alla investerare mm. på ett eller annat sätt. Eh, har, finns det någon lärdom du har psykologiskt lärt dig som du kanske gjorde för 20 år sedan som du slutat göra nu? för du har lärt dig lärt och fått nya insikter. Finns det någonting där? Nej, men Det som vi varit framgångsrika är att ligga kvar och, och vara långsiktiga och inte sälja bra bolag eller våra onoterade bolag. Jag tycker Det är det viktigaste, att kunna vara långsiktig. Så att säga. Det, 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 det är nog det viktigaste. Och Det var väl lite grann kanske mentaliteten från början. När, när vi börjar och man studerar Buffett och Charlie nu. Om du inte kan äga en aktie i tio år ska du inte äga den i tio sekunder. Alltså det har varit vår idé hela tiden. Och då är det klart att påverka, påverka det påverkar. Det det är väldigt, tycker jag. Men det är, ibland är det ju svårt, givetvis, att man lockas att sälja. Då. Eller Man, man träffas i en in, in investeringsgrupp. Alltså, vi kan inte Allting, det, jag brukar säga det... det kommer ju folk, ska vi inte göra om det här med aktieklubb? Så att säga, vi ska starta aktieklubb. Men, ah, det är inte så smart. För om, ni träffas, om, om ni har köpt Investor, Industrivärlden och, och Spiltan och, och bra bolag så ska ni träffas varannan månad och så, till slut så att ni ja, vi säljer de här. Det riktiga beslutet är att behålla de här tre aktierna som de har haft hela tiden. men Det klarar man inte av, med ett, ett speciellt i en grupp. Då kommer Nu vet jag, ska jag köpa det här i stället. Säljningen är vi väster, de har gått upp, eller sånt så Det är otroligt svårt att, att klara den mentalt, att, att vara långsiktig. Eller när eller, ja, det gäller rax, det kan ju vara någon annan aktieägare. Som är med. Ja, nu ska vi sälja det här bolaget, för jag behöver pengar. Och liksom, det, är, så det, det, det är otroligt svårt. Jag lägger ju märke till hur många gånger du återkommer till Warren Buffett och Charlie Munger. Mm. Uh, och Då blev jag nyfiken. På, har du träffat dem? Nej, Jag har ju varit på stämman. Då en, det är väl tolv, då gånger. Då, förr i tiden, i mitten på 2004, där, då fick man ju gå fram. International eh, Vissa fick gå fram och visa nånting. Jag, då, då och, och, eh, vi, jag hade väl spilt ansvar, fick, fick signera den där av Charlie Munger, Buffett och Bill Gates. var med också då. Men Jag kan inte säga att jag har pratat med dem, men jag däremot har jag skickat. Jag har haft lite kontakt med hans sekreterare. Där som jag har skickat... Jag gjorde även en liten... En jag är en aktieägare som har, har, gör hällrisningar i, i, i Tanum som man kan skriva in ord. Så jag gjorde en hällristning till Price is what you pay, value is what you get, Warren Buffett. Så jag skickade den där till, till, till Buffett. Titta, här har du en hällristning. Nu kommer du stå här i, i 3000 år. Då fick jag liksom ett svar tillbaka. Thank you, Pear. I hope the carving... I, I last as long as the carving, var Buffetts kommentar. Han kanske har lite koll på vem jag är. Det hoppas jag. För det, det är väl ändå det är svårt att jämföra. Men Berkshire Hathaway, hans är väl, det känns som Spiltan. Lite, är väl, Sveriges Berkshire Hathaway. lite grann. Ja, det är väl, vi får väl se om man lever om 20–30 år, hur det har gått. Åh oh ja! Oh ja. ja. Eh, och om man ska runda av... Vad, om du får välja en enda grej det här året vad ser du mest fram emot från Spiltans håll? Alltså? Om du får bara välja en sak, Nå Någon förvärv Nej, men vi, vad som är spännande... Vi gjorde ju ett förvärv här nu i juli. Carbomax, som är ett bolag som importerar råvaror. alltså Kol, biokol och legeringar till Västerås som har säljt SSAB och andra stora ett stålverk och gjuterier. Och det var liksom typ intressant case. för Där var det just en grundare som ägde 60 Han hade sålt 40 i sin ledningsgrupp, och då funderade han på att sälja hela bolaget. Till, till, det var väl två. En industriell köpare, en finansiell köpare. så då kom vi i kontakt med dem och då tyckte han köpte vi 40 och vi gjorde en, en ny sån här, och lånade lite i banken. Och då, den typen av affär... han grundarna kvar 20 vi har 40 och ledningsgruppen har 40 Alltid som hittar familjebolag eller folk som har Den har Vi nu anställt en, en investment manager. Vi ska jobba lite mer med det. Det tycker jag är spännande, som jag ser fram emot. Nu skulle jag egentligen rundat av, men jag kan ju faktiskt inte låta bli. Vad sa du? Biokol? Så säger, vad är det för något? Ja, när, när man gör legeringar eller när man gör stål, stål och man gör gjuteri då behöver man olika saker blanda in. med Kol, och legeringar... Beroende på Det är som när en, en, en bak, bak, man bakar. Man måste ha olika saker beroende på vad man vill ha. för och Då behöver man annat biokol. När man, när man, när man, gör, man blandar in skrot och kol och liksom för, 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 för att få ihop, för att man ska framstål fram stål. Då. Och då eh, antar jag att det är en, var det för att det var en billig värdering eller är det en framtidsmarknad? Eller? Ja, dels är det en tillväxtmarknad nu. Vi ska bygga nya stålverk uppe i, i Norrland. och så var det ju en, en låg värdering också. tyckte vi då. Ja, Och då, bara så att vi, man eh, får någon form av bild... Vad är låg värdering för Per H Börjesson, Till exempel för det här bolaget? Ja, Det omsätter 1,8 miljarder. Eh, de tjänar kanske 150 miljoner i år. och Bolagsvärdet var väl 400 miljoner, så det var tre, tre, gånger vinsten. tre, fyra gånger vinsten. Då Men då, är, då får man tänka på att det, vinsten är dopad i och med att de har stora lager i form av metallpriser. Va? så var Den långsiktiga vinsten kommit, kanske inte var så hög, men just nu ser det jättebra ut. i relation till P p 3 är inte jättehög. Mm. Uh, stort tack för att du var med oss. Per H Börjesson, för detta avsnitt i Sparpodden. Sparpodden är såklart tillbaka nästa vecka på onsdag. Missa inte oss då. På återseende.